Hej allihopa och välkomna till dagens video. Idag tänkte jag att jag skulle visa er hur man kan göra miniatyr pigelinglassar. Det första jag gjorde var att blanda ihop lera till en bra nyans för mina glasspinnar. Jag skar ut lagom stora bitar och sedan gräddade jag dem kort i ugnen för att underlätta det fortsatta arbetet och skapandet av glassarna. I samma veva gjorde jag också en tallrik i rosa som jag gräddade i ugnen. När glasspinnarna var gräddade blandade jag ihop en bra nyans för själva glassen som jag sedan kunde sätta på pinnarna. Jag använder mig av en pensel för att ge glassarna struktur. När jag gjort klart min första glass gjorde jag samma sak en gång till, men den här gången använde jag mig också av en kniv för att göra ett litet hål i glassen så att det skulle se ut som att någon tagit en tugga av den. Jag gjorde också en glass som skulle se ut som att någon ätit länge på. När jag var klar med mina glassar åkte de in i ugnen. Till glasspappret använde jag mig av plastfolie som jag målade vit med röda detaljer. Jag klippte sedan ut lagom stora bitar för glassarna. En glass placerade jag i pappret och rev upp det lite så att det skulle se ut som att någon var på väg att öppna den. Jag gjorde också ett papper utan någonting i.
Jag gjorde också massa glassar med papper på. Och istället för att göra glassar i de här så valde jag istället att rulla ihop vanligt hushållspapper och tejpa ihop dem till en bra storlek för att sedan täcka med glasspapper. Jag valde just den här metoden eftersom att man ändå inte skulle se att det var några glassar i. Därefter gjorde jag min glasslåda. Jag ritade först ut på ett papper hur jag ville att min glasslåda skulle se ut och sen klippte jag ut och limmade ihop den. Innan jag målade min låda ritade jag ut konturerna med blyerts som jag efterhand kunde sudda ut. Jag använde mig av vattenfärg och tuschpennor för att måla lådan.
När lådan var klar limmade jag fast mina glassar med papper inuti lådan. Sedan passade jag på att ge glassarna en sista touch. Jag använde mig av lite lim för att ge dem en glansigare yta, och eftersom jag duttade på limmet gav det också lite extra struktur som kunde se ut som is. Glassen som någon ätit på tog jag extra mycket lim på så att det skulle se ut som att den smält, och så placerade jag den på min tallrik. Jag ville också göra så att det såg ut som att glassen hade smält ut lite på tallriken, och för att göra detta så blandade jag lim med lite grön färg. Det här limmet placerade jag runt om den smältna glassen. På tallriken la jag också min tomma glasspinne som jag också täckte med lite lim. Sen var jag klar med mitt pyssel. Ge videon en tumme upp om ni tyckte om den. Och har ni något förslag på ett sommarpyssel som ni vill att jag ska göra i framtiden, så tveka inte att skriva det i kommentarsfältet. Glöm inte heller att prenumerera på min kanal, så syns vi om en vecka. Hej då!